första som kommer när man tittar på bästa spelarna, det är spelare som gör laget bra. Och själv tänker jag väldigt mycket på Abby Wambach. Jag har fått vara med när Abby Wambach har fått varit där och fått haft amerikanska spelare och fått pris. Något speciellt. Det är väldigt svårt att förklara för det är så fantastiskt stort och djupt, känslomässigt djupt. Och jag vill gärna se mig som ambassadör för damfotbollen och få chans till ett sådant pris när jag vet att andra har hjälpt till och andra ska ha det här priset är ofantligt stort och spännande. Ja, det är fantastiskt när, tyvärr är det dålig kameravinkel och inte lika bra kvalitet, men vilken prestation. Och personligen tror jag att utveckla damfotbollen ytterligare, det kommer gå fortare. Det är just de här tekniska finesserna som gör det attraktivt och så kommer göra damfotbollen ännu bättre. Ja, jag tycker att det är alla de som har varit på både längre och korta listan tycker jag är fotbollsspelare som är skillnad och tränare som är skillnad. Kessler tror jag kommer vinna.